Vi pekar ju inte ut hockey som boven i dramat. Det är ju samhället som formar de här unga männen. Den här vinnarkulturen som formar karaktärerna till att liksom ta det de vill ha. Pucken på isen eller om det är en kvinnokropp liksom. Det som händer handlar ju mycket om vinnarskallen och just det tänket. Att han inte kunde ta ett nej eftersom han ville vinna liksom. Man ska ta det man vill ha, man ska bara, som man säger, vara en man. Och det är väl det som bygger upp det här inom Kevin då. Och även att hans pappa är väldigt hård och bara, du ska göra det här, du ska vara en riktig man och sådana saker. Om man börjar tänka på problemet i det stora hela som ett samhälle, då ser man ju att det är inte bara Kevin nu. Utan det finns, den här kulturen finns överallt. Den här extrema händelsen är resultatet av ett helt samhälle som på något sätt upprätthåller den här machostrukturen, den här liksom triarkala maktkulturen. Våldet var en stor del av hockeyn. Men det kom ju till ett pris också. Vadå? Jag vill att man ska vara med om en resa. En fartfylld resa med en massa karaktärer som man har kommit att bry sig om och engagera sig i. Med en tematik som ställer en massa frågor men inte ger en massa svar.